Dagen som dagstidning har varit en naturlig del av svensk kristenhet i över 70 år. Som läsare får du ta del av omfattande nyhetsrapportering både från Sverige och från världen i övrigt. Ur ett kristet perspektiv belyser vi samhällsfrågor som är viktiga för dig. Du får dessutom möta inspirerande och färgstarka individer som berättar om sin tro i vardagen. Lyssna på någon av våra poddar eller börja dagen med att påminnas om vad Bibeln säger i dagens bibelord. Välkommen in i gemenskapen med svensk kristenhet. Välkommen till dagen.